Och då löste vi människor det på ett genialt sätt egentligen. Vi specialiserade oss. Det fanns ju ingen möjlighet att ta till sig allt. Så vi blev specialister med ett stort djup och liten bredd. Och så finns det ett fåtal universalgenier som du och jag också naturligtvis. Och historiskt så är kanske Leonardo da Vinci ett bra exempel på det. Men det var kanske lättare då om man ser till den totala kunskapsmassan på 1400-1500-talet. De här specialisterna, de är ju mycket duktiga inom sina områden. Men tyvärr så stannar ju den här kunskapen och kompetensen inom den här lilla cellen. Och många skärmar av sig. Och ibland är det jättebra att skärma av sig. Jag menar, vi lever i ett samhälle som onekligen präglas av ett överskott på information. Och jag läste någonstans att forskare sett att man kan få belastningsskador i hjärnan av för mycket information. Och vi känner ju till det här med informationsstress och så vidare. Och vi sätter skygglappar på hästar för att stänga av det perifera seendet. Dels när de går i stadstrafik så de ska hålla sig lugna. Och dels när de är på travbanan så att de ska fokusera på att springa så fort som möjligt utan att störas. Och många människor har ju samma inställning på ett medvetet eller omedvetet plan och skärmar av sig genom att hålla sig inom en och samma cell. Så här har vi alltid gjort, så här ska vi alltid göra. Och jag vet inte varför det är så. Kanske beror det på rädslor just. Man är rädd för det nya, okända. Vi vet ju vad vi har, men inte vad vi får. Men för mänskligheten så är det viktigt att ta bort de här skygglapparna och öppna upp dig för världar som du inte visste fanns. Om vi ska kunna utvecklas och skapa värde, då måste vi våga ta nya steg utanför våra små bikuper och celler. För det är först då det kan slå gnister, när vi går över gränserna. Och när nya perspektiv från helt andra områden ifrågasätter och omkullkastar gamla etablerade sanningar. Ni vet gamla etablerade sanningar som jorden är platt. Det visste man ju förut. Eller atomen är materiens minsta beståndsdel. Och åtminstone vi herrar vet att det finns en annan etablerad sanning som det är dags att göra upp med en gång för alla. Toalettsissen måste vara nedfälld. Och på 1800-talet fanns det till och med en riksdagsman som sa: ångkraften försvagar människor. Järnvägarna verkar liksom maskiner mycket ont och dödar allmänhetens omdömesförmåga, kraft och välstånd. Jag tur att det fanns folk som vågade se utanför hans skygglappar och ifrågasätta hans sanningar. Och jag är säker på att den som första gången lyckades tämja elden fick en massa skäll för att det minsann var farligt. Och säkert brann det ner några hyddor på kuppen också. Men om du bara håller det inom en och samma cell, inom en och samma specialitet, då är det väldigt lätt att allt blir antingen eller, svart eller vitt. Men världen är ju inte bara svart eller vit, den är inte ens gråskalorna däremellan. Världen är också grön, blå, orange, lila, röd. Den är också oval, trekantig, rund och ibland lite fyrkantig. Och den är också väldoftande och smakrik. Så öppna upp dig för den här helheten och försök tänka nytt, annorlunda. För det gör du när du möter andra människor. Det lär vara så att varje människa tänker ungefär 65 000 tankar om dagen. Och 95% av de tankarna är samma gamla tankar som vi tänkte igår. Hemskt, va? Alltså kanske skulle vi byta ut några av de gamla tankarna. Kanske skulle du bryta ditt vanemöster. Gå på andra mässor än du brukar. Bläddra i andra branschtidningar. Träffa andra specialiserade temänniskor utanför ditt eget område. Ta en annan väg till jobbet, åk någon annanstans på semestern. Eller varför inte byta bikupa helt? Inte bara för att du ska få inspiration och nya idéer hos någon annan. Du kan ju faktiskt vara den förlösande faktorn i en annan bikupa. Våga, testa. Vad är det värsta som kan hända? Att du misslyckas, ja. Men det är ju ändå bara ett misslyckande för stunden. Och borde egentligen ses som ett fantastiskt tillfälle att ta tillvara på. Och som kan fungera som vägvisare för dig så att du hamnar rätt nästa gång, leder dig på rätt spår.
Jag tror alla, eller många känner till historien om post-it-blocken. Spencer Silver på 3M, han försökte ta fram ett nytt starkt klister. Men det blev riktigt dåligt. Han tyckte att han misslyckades. Några år senare så behövde Arthur Fry, också han på 3M, ha något bättre än bokmärken för att hålla reda på notbladen när han sjöng i kyrkokören. Och så mötte han Spencer Silver och det dåliga klistret. Och idag är ju de här post-it-blocken några av de mest använda kontorsprodukterna i världen. Eller bakteriologen Alexander Fleming som 1928 istället för att kasta ett misslyckat förorenat experiment var öppen för att den där mögelsvampen som dödat de omgivande bakterierna kanske kunde komma till någon nytta. Och Howard Florey och Unchained som tog vid efter Fleming och som alla tre fick Nobelpriset 1945 för penicillinet som räddat kanske 200 miljoner människor fram till idag. Ja, men tur att de var öppna, gick utanför sina celler och vågade tänka nytt. Och jag läste i somras om ett ryskt-amerikanskt forskningssamarbete. Bara en sån sak, ryskt-amerikanskt. Har upptäckt att ett läkemedel mot allergi har visat sig förbättra minnesfunktionerna och förmågan att klara praktiska saker på Alzheimer-patienter. Och det här kan alltså vara ett genombrott i behandlingen av Alzheimer-patienter. Tror ni att det är ett resultat av inställningen så här har vi alltid gjort, så här ska vi alltid göra? Nej, knappast. Det är i mötet mellan olika världar som det nya uppstår. Och det är mötet som du utvecklas när du lyssnar och utsätter dig själv för risken att få dina idéer och åsikter förändrade. Och det är det som stärker Sveriges kunskap och kompetens och skapar värde. Ekonomisk utveckling föregås alltid av mänsklig utveckling. Ekonomisk utveckling föregås alltid av mänsklig utveckling. Och det är din utveckling och din och din och din och min. Är det inte fantastiskt? Och det bästa av allt att till skillnad från naturresurser och kapital så växer ju kunskap och kompetens snarare än förbrukas när vi använder den. Och det var vår inställning när jag var på Ericsson. Det var därför vi fokuserade på att förändra kommunikationen och ledarskapet. Det vill säga sätta människan i centrum. Och mätt i ekonomisk utveckling gick vi från storförlust till miljardvinst. Och därför vi på KK-stiftelsen valt att stötta kunskapspriset. För det är ju till för att uppmuntra dem som lyckas stimulera andra att söka kunskap. Det vill säga mänsklig utveckling och skapa värde. Så var inte rädd för att dela med dig av din kunskap och kompetens med så många som möjligt och rör det mellan olika bikuper. Och var öppen inför andra människor. Oavsett vad de har för titel, klädsel eller bakgrund. Möt andra utan förutfattade meningar. Tänk tillbaka på när du gick i skolan. Vilka ämnen var du bra i? Och vad finns det för koppling till läraren i det ämnet? Var det en bra lärare? En lärare som faktiskt kunde tända ljuset i dig? Din uppgift och min uppgift är att se till att vi tänder ljus. Så avslutningsvis vill jag uppmana dig. Stanna inte kvar i din cell utan ge dig ut och upptäck världen. Och se till att tända ljus hos alla de människor som du möter på din resa. För det är mötena som förändrar världen. Och det är mötena som gör livet så roligt och underbart. Tack för att jag fick möta dig.